Jag heter Jenny Akar. Jag är gift och mamma till två barn. Jag har jobbat i butik och på kontor. Sen har jag varit registrerad hos polisen också. Varför? Jo, för att jag är rom. Men nu har det blivit dags att göra upp med trötta gamla stereotyper. För i den här serien ska jag möta sex romer som verkligen inspirerar mig. Aven Mansa! Akanav lemando boros. Hakate sitter akav i Kromanoshav, Kajboshol Ilja Rajkovic. Kala ik spännande dröm ande peski karriera. Hai ame sitter akasame kaleski buchi. Ursäkta. Vet du var polishuset ligger? Ja. Hej! Sarsan! Nacheto Sarsan! Förstår! Kul att se dig! Ja, detsamma! Det är här du jobbar? Här jobbar jag. Jag spenderar större delen av min tid. Vad är det? Aha, med att du... Das tuma romanes, jag kan rinsa? Jag pokusnate va kera romane, men jag kera avke så kera va kekia buti. Så får ni följa med. Vad roligt! Att du har många kan ha med av Duma? Att jag har du. Duma vas, vi försöker. Ja. Här går vi då till min... Här så är det stort, Kate. Kate, Kerabuti i sina kontor. Mm. Och här bor jag. Här bor du, ungdomsutredare. Precis. Ja. Här så sitter du, ungdomsutredare. Civilutredare. Civilutredare, precis. Utreda brott. Det är kokerja, kriminalistika, sose, kaj, kad, dalishajte och sudinipad vamanusko sudo. Min arbetsställning kan man se så här. Så här kan jag sitta. Det är det bästa. Då får jag kommentarer av folk som går förbi. Du ser lite soft ut, liksom. Precis. Men sarsi i buchi, är den soft? I buči si pari psihički. Mm. Så se valentove uvek koncentrišime, valente džane save pučibete, puče imam više, valentove tu lista na som mangeate puče, sar mangea to razgovor, to vole manušenca. Save brot si, kaj tu kres pučilenca? Butmešime, sa taro maribe, čoribe, silovanje, mängd brott. Det är väldigt blandat. Och Ilja kreda bucciande polizia de efta aberg. Anglones passkontrollanto hai utredare kai granitsa ando Göteborgo. Hai palagodo, brottsutredare ando Borås. Så si mai misto me ciri bucci? Ki mi buti buti interessanto så se kadavava ki buti nikana genava so agikerima. I kada vava, kada si nešto so desinđape uskoro, onda meni si me sastanak i vakera, ko mangala kvate, kjer ko name uvek vas davamo vas, i vakera me menjum zainteresuju me te ovavko dva slučaja. Möte, snart je möte, kajte me med. Alla är här. Det pågår just nu, så har vi häktningsförhandlingar här i hörsalen. Men sen har vi grov stöld, olaga hot i Fritzla. Han sitter för detta just nu. Svak och andaret, sik chidimos på avdelning. Kaj den doma pali mai importantne bucha vai ärenden. Hai hula ven li bucha maskar jeka vrende. Kaj o Ilja si bot kollegora, ma o Thomas si vo kakirelle sa buchi mai pashe. Det klickade ju direkt, så att det känns som man har känt varandra jättelänge. Han är mer strukturerad och jag är mer
street liksom. Jag är mer, ja men vi kör nu Thomas, kom igen, vi gör det här. Han, och han drar mig lite tillbaka och säger, nej nu får vi tänka på det här och sådär. Ja. Så vi kompletterar varandra jättebra på det sättet. Jag är så nyfiken, alltså se, när ni säger så här, brottsplats, är det lite som så här, CSI och de här? Men det senaste vi hade, då åkte vi iväg och fotograferade hela det här händelseförloppet som hade skett då. Och tagit bild på och platsen där det här brottet hade skett. Hur många meter? Hur ser det ut? Kan han ha sprungit därifrån? Kan det han ha kommit härifrån? Ja, men det måste vara det. Så vi bollar liksom, hur skulle det här kunna hända, det här brottet? Blir det mycket fika ihop? Absolut, och lunch också. Lunch äter vi mycket ihop. Ja. Ja, vad blir det idag, frågar vi oss. Ja, precis. Det är den ständiga frågan, vad ska vi äta idag? Ja. Och idag har vi faktiskt en marknad ute på torget. En sån här food market från olika länder. Trevligt. Käkar lite gojärs. Gojärs, ja. Gojärs. Har du någon favoriträtt? Någon romsk favoriträtt? Sarmen, vet du vad det är? Ja. Vet du? De är för en sarmi. Ja, bara. Ja. Det är favoriten. Den är varm. Den är varm, ja. Precis. Ja, men lite mindre salt kanske. Och Ilja Haleski familja av en andagor katavranje andi Serbia. Andogor leber sinjavardes dello marimossavri ando Balkan. Och Stanislav Iljas kodad sirisko de del andre andi Ketania. Mamma i butaral de mekella familja pa i diskriminatia kis i Rom. Hai onivar ci mekenaslen te garavempe andele garadene sobi kanajalas olarmo. Att vara barn under ett krig är väldigt traumatiskt. Jag kommer ihåg bilder än idag trots att jag är 29 år. Vi förstod inte varför folk krigade. Jag förstod inte varför någon ville kasta bomber på vanligt folk. Vi lämnade Serbien 2001. Gjorde vi. Vi var i Tyskland ett tag och sen så sökte vi oss till Sverige då. La familia tog den ner lite bekänn Andi Fritzla, Avral och Borås. Gote Lape och Ilja, Andi Ochtot och Klassa. Sarmuchi Saile, Shohasas Balpali. Hej Louise! Hej! Hey. Det var länge sedan. Ja, detsamma. Hur har du det? Jo, det är bra. Det här är min gamla musiklärare. Trevligt, ja. Så här har jag gått på den här skolan i cirka 2 år. Mm. Och Louise har följt mig hela tiden. Men Lilja, titta där. Du var ju med i Sälen. Oh. Är du med på bordet? Åh, herregud. Nej, men gud. Det ser du det? Såg. Med vita byxor längst fram. Mitten. Men gud. Mitten. Det här är bra. Coolingen. Ja. Nu är vi den enda mörka. Oh. Den jackan var så stor, men det kanske skulle vara när man kunde. Ja, det skulle vara så. Du vill vara lite så här hiphop. Just det, ja. Men Louise, vad var ditt första intryck av Vilja? Det var just det här att du hade liksom lätt för allt. Det här med språk och du kom in i klassen. Han kom med i fotbollslag, han fick kompisar. Mm. Han hade ett driv, kände jag. Han kommer att gå långt om han bara får chansen. Mm. Så kände jag direkt. Mm. Och Ilja Sigurd och André Anderskola. Cicciols Svedicka, Gerdol Zlatan och fotbollslag. Hai Arakel, Nive Baracci. Ma ci denle uppehållstillstånd. Och Ilja ci penel, kaile skalara, ke ci mekenlen andot hem. Våka melferdi, da väl, sarle kave studentura på skola. En kompis nämnde, och då var det exakt här på den här platsen. Ja, det kommer jag ihåg. Det minns jag också när du säger det. Jag minns exakt på den här platsen. Så vi står här, jag står här. För personalrummet ligger där. Personalrummet okay, är där. Okay. Jag står här, vi står här och så för att pratar en kompis och säger du vet att Ilja ska utvisas. Och så säger hon där, vad säger du? Vadå utvisas? Mm. Men hur kom det sig att du engagerade dig i Filjas familj så här? Överhuvudtaget så är jag ju engagerad i de här frågorna och
kan inte se rättvisan i att alla inte har samma möjligheter. Mm. Men just det här blev väl att han var i samma ålder som mina egna barn och det kändes liksom, det här är inte rättvist, det var väl det. Och hans personlighet och hans sätt att själv försöka så långt det var möjligt tills du inte orkar. Mm. Mm. Precis. Vad hände? Hände nej, men man orkar ju inte hela vägen. Och så jag ville knappt, jag ville inte ta mig till skolan. Jag var arg, varför ska jag lära mig svenska språket? Varför ska jag gå till skolan när jag ändå inte får stanna? Så jag vägrade ju komma hit liksom och sådär typ. Mm. I Louis Jonsson bud på Mojinjamen att var ju ojkerja organisatia to vol demonstratia oj kontaktrinja e politicharen ojkerja cialo nasele to vena mensa te borenempe em te shaitu spina kakva azilno procesi oj me oladi kavla sarduj to daj so se oj mange bud po Mojinja na primer sika džama te vozina vrda sika džama bud tari švedsko čip sika džama tari švedsko kultura. Oj mange bu znači nađe na me sobi kerava bizola to je novol mena bi bišava a kateka je bišava avdje a dva sa zahvaljujući olake znači so me uspinđumo do bordur em so me i njuma kate. Nu ska vi göra det här, vi ska kämpa och vi ska minsann visa vad vi tycker. Och eleverna var så taggade. Det regnade den dagen. Ja. Det var ju jättemånga som ställde upp. Mm. Och man blev berörd. Man kände, herregud, det är så många som är bakom mig. Mm. Och vad stod det på plakatet? Ja, men det, låt familjen stanna, låt Ilja stanna, Fritzla Zlatan var det någon som skrev. Mm, det och, så det är såna budskap då. Duiberg har stått avslag i delas. Manglal så den nelle i disitia begick permanent uppehållstillstånd och berg duj mig i stått. Akana satt rain pingon i vårt rajo. Masaste lellik vrama, jippon att charenas betrygga, hajte dem begindo majangle. Det var inte Migrationsverket som kom till oss och frågade vill du stanna eller vill du inte stanna? Utan vi kämpade ju och vi hade en inställning att vi ska jobba oss igenom det här. Och så fick vi stanna och sen är det upp till mig. Nu har du fått stanna, vad ska du göra nu? Mm. Nu är bollen hos dig. Mm. Nu ska du lyckas i det här landet. Nu ska du försöka jobba dig uppåt och se till att betala tillbaka. Det känns skönt också att kunna känna att jag står på egna ben. Mm. Men jag glömmer aldrig vad jag varit. Och jag kommer alltid hylla Louise och tacka henne för hela livet för vad hon har gjort. Som jag alltid har sagt, för, som jag säger till alla. Att hade det inte varit för henne så hade jag inte stått här idag. Mm, och det, jag glömmer aldrig. Det är någonting som hela familjen än idag berättar. Mm. Vad tänker du då, Louise, när du hör det här? Det var härligt att det har gått så bra. Ja. Jag blir ju glad när jag ser hur bra det går för dig. För det ser jag ju. Mm. Och det känns liksom, ja, jag hade rätt. Jag har inte träffat en sån människa. Hon verkligen brann för att kämpa. Gud vet vad jag hade gjort om jag inte får stanna och hamna till Serbien. Och Mikael Söderman, Siles Koraj. Avodi kell i Iljako bakgrund, sar importanto, hai bot trubul på avdelningo. Ja, men jag tycker först och främst att alltså, Ilja är en skön kille. Jag är tacksam att han är hos oss. Har Iljas romska bakgrund något som är användbart inom polisen här? Mm. Jag ser det som en kompetens. Mm. Han bidrar med den kompetensen till gruppen. Förutom då språkkunskaperna så har han en förmåga att knyta an till personerna som vi har att göra med. Även om vi ska kunna prata med vem som helst så kan ju inte vem som helst prata med oss. Man har en uppfattning även om oss och man kan ha förutfattade meningar om oss som funktion i samhället. Mm. Och oaktat om det spelar roll eller inte så får han in en fot hos många tack vare att han har den här bakgrunden. Vi har en kaffe till där. Ah, med Pavla Kali. Kali? Ja, för det är Kanti André. Ah, tu sei svedjanka. Jo, sei svedjanka.
Men det är mycket fika. Ah. Och det är inte, det är fika där man pratar om saker, om ärenden. Det är inte så att man... Mm. Så att man löser mycket runt det här skrivbordet, eller runt det här köksbordet. Maelia, medan jag gindo che tu andas serbe aves, så si ciro sante sto gindo i polizia sa kana tu barilan an Serbia. Me isima but but lošno iskustvo taj policija ki Srbija kod dva vreme. I policija deklaro men sar na poštu inđaj romen, na njele kontakt romen sa kuškar način, nego men ja men uvek diskriminir me tari policija dari. Ali me čavoro njumene napamtinava baš but. Sosta kamlanti, kerdos, kres poučijani policija? Kada ljumki švedsko, so se medi klum i sari policija ki švedsko. Medi klum sarom pa našinenape. Kad va kerena čavore, huljena kokočija, hej, hej, dobro. I med ja slika, a čilime. I me mislava, a ti o, ko dva momenti di klum red polisman. Red polisman, jara red soker. Du har kärdanke, kade si ema, vårt? Bravo, ema dja slika mange a čili, znači koja čajeva, kriju meko avisto policija. Ja, dagens avslöjande att Skånepolisen registrerat över 4 000 romer, varav många små barn, väcker starka reaktioner. Det är förnedrande, det är kränkande. Jag vill själv veta varför just mina barn finns där. De kan inte göra brott eller göra någonting ont. Du är med i Shutrin. Aveline Vimata, che è Skånepolisen che dai romano registro ando svedo. Star mii bistainia manush. Hai mii glatti sas registrere me. Me hai muri starbe shengi shei, samas dui ka samas mitt. Varför ska mina små barn, en tvååring och en treåring, stå i ett register, ett brottsregister? Ja, och Sveriges vägnar så ber jag naturligtvis om ursäkt. Det är olagligt att ha register på etnisk grund. Det här är inte acceptabelt och vi vill ha tydlighet kring vad som har varit. Vilka som är ansvariga, de måste ju naturligtvis ställas till svars för detta. Sigo kan ha register och det lobbynjärde offentligt. Lapp i media, till maren telefon och ilja, till mangen ge kommentarer. Helt plötsligt så vet alla att jag jobbar inom polisen och är rom. Okej. Så då vill jag alla, självklart, jag förstår, är det intressant, är en rom inom polisen? Vad har du om åsikter om det här? Så jag valde att inte säga någonting förrän jag visste vad data, förrän jag vet vad Datainspektionen säger, vad poliserna säger. Så jag avvaktade och då, sen efter det så ringde jag oss, jag är på Aftonbladet och då sa jag det att det, jag känner mig besviken. Att, och det gjorde jag för att det är en egen myndighet. Jag jobbar där och jag, och jag förstår inte varför. Från början kan jag förstå varför. Att det har med brottsutredning att göra och bekämpning och allt sånt där. Mm. Men sen när man säger att man har registrerat småbarn och vissa som inte ens alls har med någonting att göra med brottslighet. Santo mittkote? Jag har faktiskt skickat med Bichaljumie Klila till Skåne polisen en putslum dalimenium att det är en annan nummer att det. Med sin mittkote. Han mori chingri tjej. Och då med Darailem, jag var jätterädd. Då man gick då sar von Janen nappa mande på mori tjej. Hur vet de vem hon är? Och det var jättehemskt att få veta. Faktiskt att man är med i någon, i ett register hos polisen. Liksom. Mm. Och just att vara med i ett register kan ju förklara så att man kanske har kriminell bakgrund eller någonting annat är intressant för polisen av den anledningen. Men att bara förekomma på grund av etnisk tillhörighet, det är ju det som är fel. Och det har ju vår polis chef bett om ursäkt för. Han har ju bett Romer om ursäkt för det här och det känns ju jättebra att han har gjort det. För mig kändes det bra att han har gjort det. Vi har gjort fel, vi är människor. Det ska inte upprepas, punkt. Mm. Hoppas jag inte i alla fall. Du har bott skickat en par oväs i bilda på le rom eller polizia, le romenge. Så kan du stå på grå? Morate počnavta roma. Asso roma
pokušnjavati objasnav da i policija na Nesar su njeli kijamari puv. I policija kad te je na neopasno i policija kad te je komunikativno. Znači, a kad te je ki švedskoj policija mangala te komunicirini manušenca, mangala to vrlen kontakt manušenca. Na ne potrebate da rasu se. Nađi na susi da ja slike si o romajem i policija na klikarinte. I me pokušnjava te dao, kao prvo, a su romaji slika tari policija, kao dujto si policija te da vijek slika taro roma. Da meni njam i si različitna grupe taro roma, ali policija njobat pojet uprofessionellt sett och lite sådär konstigt, då hade jag själv inte valt att stanna kvar som rom. Familjen betyder väldigt mycket för mig, speciellt det här jobbet som jag har, för man kan känna sig deppig ibland, man kan känna sig frustrerad, man kan känna sig arg efter ett förhör som man har haft i flera timmar kanske, och så känner man att det här gick inte så bra, och så kommer man och ska hämta dem på dagis. Hej! Så fort de ser oss så skriker de pappa, så springer de mot mig och så kramar de mig. Och då känner jag att då försvinner allting, då släpper allting, utan då får jag en helt ny energi. Och då är det som jag var på jobbet, det är redan glömt och så och borta så att säga. Så det, de betyder jättemycket för mig. Hej Bella! Hej pappa, krama. Mm-hmm. Vad är det, du är trött? Pojken har jag döpt efter min största förebild som jag någonsin har haft, som jag fortfarande har. Som har väglett mig genom sin bakgrund. Som har gett mig inspiration och drivkraft till att kämpa och försöka alltid vara bättre. Vad heter du? Zlatan. Heter du Zlatan? Kad njam neki bolnica me uvek na dinđuma torma murčavo. Se uvek maglum lesonavtovol Zlatan. Im kada lemki bolnice ja med klam da je murčava i ovak rasare radosne njamne. Ja iklilo Zlatan, iklilo Zlatan. I ga dži doktor so ja so kerala džuvljenca butijate i bon muška pinđa. Sali su navko volim, ovak je Zlatan. I ovaj pišinđa vaker pučelama o Zlatan sa s slovo pišin pi. Ime holjan džuva kada na sarna džine o Zlatan sar pišin pi. O Zlatan pišin pi sa z slovo na sa s. I ovaj posle Hasan Delečke pišinđa adrele su navna. Mange naravno... Naravno da sam stare morate žene sa rozlatan pišini pe sa zna, sa s. Hej! Hej! Hej, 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 men han är så olik alla andra. Det är han verkligen. Han är inte... Vad är du i alla andra då? Vad jämförde du med liksom? Hans åsikter och hur han var som person. Nej men vi kom jättebra överens och det flöt på liksom. Det var inget krångel eller ska vi göra det? Ja men vi gör det här. Och så var det lika spontant som jag. Vi tycker om att leva livet. Okej, på kinden. Tack. Men Brenda, brukar ni prata romanes? Ni två? Ja, vi pratar ju. Alltså, vi pratar ju, men det är mest svenska. Men känner ni att det är viktigt ändå att prata för att det bara ska liksom leva vidare? Så? Ja, det är klart att det är jätteviktigt om att de ska lära sig att prata. Ars, pappa. Ars, går du efter? Dick, går du efter? Hej, det är kivt att prata till. Vad är det bra? Men vi snabbt så är det viktigt att bota och havete janen på identitet. Teđanem pi kultura i romani i meka kjerao sa on te siklon i romani istorija i romani kultura. To vem ponosna soj Roma, znači teđanem so oni silen pravo sa bilo koja ver nacije si sila pravo. So si son klila red? Avdje modat perla pinda berš. Ja men organizujem džam ti kjerale si jek fešta. Ovna džanla toro kvasto de sinipe, ov tako reći, nikad na dobinđao dobor bari pažnja kore so rođendan sa rakana su mi sna. Znači, ona dženlatora kva i amenka pokušna te legarala dari, te ovte na primitini sode sinipe. Hvala.
Sigil, sigil. Bra! Sen så vet jag inte att dagen efter så ska jag flyga till Turkiet. Och det är ju det bästa. Mina föräldrar har aldrig varit utanför Serbien typ, så att det här blir jättestort för dem att bo på ett flott hotell och all inclusive och allting, så de kommer bli jättenöjda. Efter, jag var en vanlig romsk kille på serbiska gator. Sen så har mitt liv utvecklats till så som det finns mening i livet. Och jag har en fantastisk familj, jag har ett bra arbete, jag bor i ett tryggt land. Och jag känner att jag har lyckats, men jag är inte färdig. Jag vill uppnå mer, jag vill kämpa mer och jag vill ge tillbaka till det här fantastiska landet som har gett mig så mycket. Jag känner att jag kan bidra med lite mer. Jag vill även vara en förebild för våra romska barn. De ska se att allting går bara man kämpar och har viljan.